Det ska bli riktigt kul. Vi är Salka redo. Jag tycker att det ska bli kul. Det är någonting nytt såklart. Det som jag tycker är lite tråkigt är väl kanske att det blir färre matcher. Att man bara får spela dubbel eller bara singel då. Men jag tycker att det är bra att man avgränsar många utländska spelare och att det är på kortare tid så flera college-spelare och andra kan vara med. Så det tycker jag däremot är bra. Ja, så det blir kul. Vi får se hur det blir i år. Ja, vi har ju mig själv och några yngre spelare. Sen så har vi ju Miriam och Rebecca om de är med. Det får vi se, men det blir spännande.